Vad börjar vi med? Vågorna. Jag tror att vi åkte över fel fil när vi kom ner. Nej. Vilken åkte ni då? Den här branta. Oj. Mamma, kom så kör vi där. Men kul! Ja. Det är med i turen. Ja. Hej, nu ska vi åka snurra. Den här blånsen. Och pappa ska åka den här. Och dansen. Min pappa ska åka den här. Tror du han vågar? Jag har redan åkt. Kanske inte. Vad har varit roligast hittills? Den här jättesnabba som du såg. Vad tycker du om den här parken då? 10 av 10. Men mamma sa att den skulle vara jätteliten. Ja. Men den var ganska stor. Ja, det är den ju. Så att skulle vara jätteliten. Men kolla det här. Fokusplan. Ja. Hej då, ses i en annan video.